Hej och välkommen till min trädgård. Jag heter Mariana Mattsson och jag ska läsa ett kapitel ur min bok, Inte bara trädgård. Krönika 26, Inte bara tagetas. Om det finns en enda blomma som symboliserar 1970-talets trädgårdar så måste det vara tagetas. Åtminstone för min del har tagetasen lämnat bestående trädgårdsminnesintryck från min barndom. Rader av tagetes. Små kuddar och stora bollar. Gula, orange, rödbruna. Omgivna av lika stela agratum, lejongap och gladiolus. Jag fick kort sagt en tagetesöverdos. Tårde inte se dem. Än mindre har de i trädgården. Ironiskt nog var det med tagetes min blivande husman försökte förföra mig. Han ville förstås göra intryck på mig, trädgårdssällskapets ordförande, med sin storartade odlarkonst. Stolt förevisade han alltså sina krukor och båten som han hade planterat full med tagetes. Det uppvaktningsknepet kunde ha gått riktigt åt skogen. Att vår relation överlevde chocken var nog bara för att förhållandet så att säga redan var instiftat i himlen. Tre små ting fick mig så småningom på andra tagetes tankar. Gunnel Karlsson tog det första steget till att göra mig till en bättre människa på tagetesfronten. Hon gav mig nämligen en påse med frön till Linné-tagetes. För eftersom jag sysslade så mycket med kulturarvsväxter tyckte hon att jag borde odla just den, då den faktiskt har anor från 1700-talet. Med den motiveringen och Gunnels pondus var det förstås svårt att stå emot. Något senare besökte vi en höst Enköpings parker. Och i en av studenternas trädgårdar fanns en otroligt vacker plantering där styva tagetes-kuddar parats ihop med luftigt svansfjädergräs. En komposition som totalt förändrade synen på tagetesens inneboende möjligheter. Men till slut var det vår husfärg som fick mig att kapitulera och bjuda in tagetes till min trädgård. Till den ockragula fasaden med bruna detaljer var det bara växter i orange, koppar och purpurbladigt som gjorde sig själva och huset rättvisa. För en lila älskare som jag var det bara att bita ihop och leta orange växter. Gissa vilken blomma jag stötte på först. Så nu har jag försökt försiktigt börja vänja mig vid tagetes i mindre doser för att hantera min tagetesallergi. Men jag har fortfarande ett definitivt krav. De måste ha en enhetlig färg på blommorna. Jag avskyr mixade färgblandningar. Kryddtagetes, tagetes tenuifolia, visar sig vara en riktig hit. Den har en tät och kompakt form, blommar hela sommaren och lämnar inga blöta, överblommade blaffer efter sig utan städar sig själv. Suverän! Jag har redan köpt in frön till tre olika sorter för detta år. Här ska det bli tagetesfrossa på terrassen. Sorten honeycomb får också godkänt. Och så förstås Jolliester, en kulturarvsort från 1700-talet. Den är lite högre och växer mera luftigt och spretigt, så den passar fint ihop med något prydnadsgräs. Alternativt stram, blodröd sydrakena, cordyline, pärlhirs eller nyzeeländsk li. På kulturboten, Lapplands kulturbotaniska trädgård i Lycksele, har vi en enda plantering med sommarblommor. Det är den så kallade solromben, som hämtat sin inspiration från samisk kultur. Romben i mitten på den samiska trumman symboliserar solen och överförd till trädgårdsform uttrycks solens värme och glöd i starka, varma, orange nyanser. Där passar tagetesen perfekt för ändamålet. Förra årets plantering blev dessvärre tämligen misslyckad. Den kalla och våta våren och sommaren gjorde att plantorna växte bakåt och krympte i tvätten. Jo, det är sant. En månad efter utplantering var de mindre än när vi satte ut dem. Allt blir inte allting som man har planerat. Det vet alla trädgårdsmästare.
Nu är spänningen olidlig. Ska jag också hemfalla åt att odla petunia? För lika tydligt som jag minns tagetesrabatterna så kommer jag ihåg farmors betongkrukor med petunior i en salig färgkompott. De kladdiga blommorna tyckte jag då och tycker fortfarande känns äckliga. Men det finns ju en sort som är lila med blå ådror. Och en ny polkagrisrosa med frans i kant. Kanske jag ändå skulle våga mig på ett litet försök. Bara en enda kruka förstås på prov. För tänk om jag plötsligt förvandlas till en petuniatant som odlar svarta petunior, rödbladig batat och orange tagetes. Hjälp! Fler kröniker kan du läsa i boken, inte bara trädgård. Tack för att du lyssnade.